Hej mina vänner, idag ska vi göra jättegoda currybiffar och vi börjar med gröna ärtor. Är det rått? Men är det gott? Frågar jag istället. Och ja, det är jättegott, jag älskar ärtor. Och många råfodrare använder ärtor också. Jag menar, visst de är blancherade och det handlar om några sekunder som de har blivit upphettade för att sen bli nedkylda igen. Så att jag menar, hur mycket påverkar det näringen i de här egentligen? Jag tror inte det gör mycket faktiskt. Och sen så, hur varmt har den här liksom innerkärnan hunnit bli egentligen? Inte så varmt heller, det är nog bara inte redan. Ärtor är jättenyttigt, fullt av B-vitaminer, mycket bra aminosyror och klorofyll och de gör bara gott för kroppen. Så att ärtor, yes, och det är huvudingrediensen i våra biffar idag. Så att nästa ingrediens, det blir citron. Jag ska bara pressa i, hoppsan, nu hoppade ner en kärna också. Men det gör inte så mycket för att vi ska ha ännu mer kärnor i form av solroskärnor. Så att bara ha i det här. Vill du inte ha solroskärnor kan du ha andra nötter eller frön. Pumpafrön, hampafrön, valnötter, cashewnötter, mandlar, kör vad du vill. Men jag gillar solroskärnor i det här sättet. Nästa ingrediens, det är morötter, råa morötter. Det är rätt nice faktiskt i den här biffar. Ger en bra konsistens. Och sen så har vi lite purjolök också. Har du inte purjolök kan du bara köra en liten bit vanlig lök. Eller kanske lite vitlök, vem vet. Du kanske är lite vad du vill i det här egentligen. Sen så ingefära också. Ju mer, desto starkare blir det. Jag gillar ganska mycket. Och sen currypulver. Ja, vad är currybiffar utan currypulver egentligen? Så att ner med currypulver här. Och sen så lite salt. Ner med saltet. Sen är det en ingrediens kvar. Och det är chiafrön. Men de lägger vi inte i än. Utan vi kör igång matbrädan först så att det här blir slätt. För då kommer det blandas bättre. Så att nu kör vi. Brum, brum. Stanna maskinen ibland, putta ner lite från kanterna, kör igen tills det är hyfsat fint fördelat. Så, nu är det hyfsat fint fördelat som ni ser och då har vi lite chiafrön. Och så kör vi igen. Så, då ska den här få tjocka till sig lite så att vi låter den få stå till sig lite typ sådär 20-30 minuter och sen formar vi till biffar. Och sen tar du bara och klickar ut det på en plåt, formar till biffar helt enkelt. Så, voilà! Nu sätter vi bara in dem i ugnen. Och jag har ju då en torkugn. Har du inte det så funkar vanlig ugn också. Så, och sen får man inte glömma bort att vända dem heller. Jag hittade ingen stekspade så jag tar en osthyvel istället. Så, då var de vända. Då är det bara att sätta in dem lite till igen. Så, voilà! Då var de klara! Jag gillar att äta mina biffar med den här goda tahini-såsen som jag länkar där uppe. Och sen så zucchini-nudlar som smakar som kokta men de är rå. Länkar hur man gör det där uppe. Och ja, det här är bara så himla gott. Ni måste testa, kommentera vad ni tycker. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Hej då!